The people here is such a mess. We must undo what has been done and save the others. What if we're the only heroes left? Let's stand together for our rights and help each other. For centuries they fooled us all while we were busy working hard to make a nickel. But today we sing a song for us, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, and we're taking down the deep state with our minds. We are the heroes of our time, heroes, oh. And we're taking down the deep state with our minds, heroes, oh. This is a war they ridicule and say that we are tinfoil hats, and then ignore us. We stand our ground and prove them wrong while they are watching clips with cats who are the morons. We are used to being censored, but we always find another way to tell our message. And today we sing a song for us, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, and we take it out and we say with our minds, our minds. We keep fighting, come and join us, you can be a hero too. We stand around and prove them wrong while they are watching clips with cats. We are the heroes of our time, and we take it out and we say with our minds, our minds, our minds. We are the heroes of our time, and we take it out and we say with our minds, our minds, our minds. We are the heroes. Ja, minsann. Ja, jättefin låt han har gjort. Ja. Igen. Ja. Vi snodde den, jag har faktiskt inte frågat Nej, ärligt. men- Men jag tror att jag vet att det är okej. Ja, det tror jag också. Han är en hjälte han också. Ja, absolut. Är reflexen? Ja, reflekt, det är ett mörker. Ja, det är ett mörker. Ja. Alltså på riktigt, det är ju jättesvårt att se folk som är ute och rör på sig och inte har någon form av belysning på sig. Ja. Jag fattar inte hur de törs. Nej. Jag fattar inte att man... Jag tycker att man ska... Pannlampa tycker jag är en bra idé, för annars ser man ingenting själv heller. Så är Det det. hjälper ju inte av reflexer, för då ser man ju ingen då. Nej, det är sant. Nej. Men man syns. Ja. Har du läst något på sistone? Jag är lite dålig på att läsa faktiskt nu för tiden. Men jag har läst Sagan om ringen 3 gånger. Och jag har läst 1984. Och ingen av dem har tilltalat mig alls. Jag såg första filmen, Lord of the Rings. Den tilltalar mig inte heller. Nej. Nej, det, Jag förstår, jag vet inte varför. då är Alla väl, älskar ju det där. men då är väl jag högerextrem och du är vänster då? Jaha, Ja. jag är vänstervriden. Ja, du är lite vänstervriden. Jaha, hur vet man det? Ja, om man gillar Sagan om ringen eller inte. Jaha, är det facit? Ja, vi får Okej. se vad som är facit. Det var i England det där i varje fall. Och i USA där de bannar lite böcker där. Ja, det är också 1984 då, och lite annat också. Djurfarmen, Ja, George också. Orwell. Ja. Och sen så tycker jag konstigt här. Huckleberry Finn. Va? Ja. Alltså överhuvudtaget de här, vad jag fattar för så är det liksom gamla klassiker.
De avslöjar väl någonting som skulle ha försvunnit ihop med The Great Reset. Förmodligen. Men du förstår, i Norge, där bannade de en bok som heter Snorresäl. Skriver man om snorrar, då kan det bli så. Det handlar inte om snorrar. Men han som har skrivit den var med motståndsrörelsen i andra världskriget. Jaha, så i Det var tredje alltså- världskriget vart han farlig då? Nej, det var tidigare han blev bannad. Okej. Bröderna Lejonhjärta varit bannade i Ryssland, Russia. eller om det var Sovjetunionen då. Nej, Sovjetunionen var det. Stig Larssons män som hatar kvinnor och de ska bannas nu i Florida. Och det där vet inte jag varför. Jag förstår det inte. Och sen har vi den ryska björnen. Ja, den är otäck. Den är farlig. Han heter Bamse. Han heter Bamse. Han kom till Ryssland 1992. Men sen så vart han bannad och fick åka tillbaka till Sverige 1996. De tyckte inte om honung. Nej, förmodligen inte. Fast i Arboga, där vill de ha mycket sådana här LBGTQ plus böcker. Ja. Men jag tycker inte man ska förbjuda några böcker. Men däremot tycker jag inte den typen av böcker ska inte vara på skolor. Ask me a question in my previous video. What makes a party far right? Well, actually, I'm a member of the European Parliament, and as an example in the Parliament, there are two political groups, Patriots for Europe and ESN, that are generally considered by the other groups to be far right because of their position on things like immigration, LGBT rights, abortion, or foreign policy, which the other political groups describe to be extreme. But here is the tricky part. The term far right is often subjective. If you ask, for example, someone from the left, they might point out a third political group, which is closer to the center, ECR, that they will also consider to be far right. And at the same time, if you ask someone from a more centrist political group like EPP, they will probably tell you that the same group, ECR, is not far right. And this is the problem. There is perhaps no answer to Elon's question, as far right is a relative concept, and it all depends on the person judging. Similarly to what happens with the word long. A distance can be described as long, but still there is not an exact length that automatically makes it long. It will depend always on the person judging. Likewise, it's up to you where you draw the line between a conservative right-wing party and a far-right one. But now is your turn. What you consider far-right? Let me know in the comments below. Mwah. Men du, höger, vänster. Ja, det är inte lätt det där inte. Och så höger, vänster om marsch. Ja, Men ungefär. vad är vad? Ja, om du är så här, förstår du. Jag var tvungen att googla lite på det där. Men så då fick jag upp den här bilden samman med högerextremism. Man hade nej till NATO och död och globalismen, då är man högerextrem. Då är jag högerextrem, då är jag inte på vänstern. Nej. Fast jag inte har läst de där böckerna. Ja. Hur gick det till? Det gick fort. Ja. Och likaså om man inte vill ha okontrollerad invandring, då är man också högerextrem. Ja. Eller om det är så att man inte tycker att det är okej att barnen indoktrineras i LGBTQ+. QRSTFVXU. Om man inte tycker att det hör hemma i skolan överhuvudtaget, så är man nog rätt högerextrem. Okej. Ja, men då lutar jag nog åt höger ett tag igen här. Och så kommer vi till Rumänien nu. De har haft ett chockerande val där. Ja. Ja. Och han är jätte högerextrem. Men jag tyckte han verkar trevlig. Det står också att han är NATO-kritisk. Ja. Och sen är han ryssvänlig. Eller ryssvänlig, det betyder i dagsläget att man inte vill ha krig med Ryssland. Fast jag tycker det är liksom försonande drag. Ja. Vi får lyssna lite på vad han har att säga när han varit intervjuad av Rainer Fulmich. Det här var väl julen 20, gissar jag på att det var. Ja, lyssna på hans ordval när han pratar pandemi och så här. Ja. Problem is that the UN agenda is the same with Davos agenda. This, in fact, is my main topic for our conversation today. For this reason, the world oligarchic system, they have the power on Europe because they control
all the people like Bundeskanzler or president or prime minister or whatever there are. So for this reason, sorry to interrupt you, the situation with Donald Trump was a big shock. They didn't expect that to happen. That was an accident, I suppose. Absolutely an accident. Not part of their game plan. Was the first time of the oligarchy system was happened an accident. Because normally it have to be Hillary Clinton, Yeah. not Donald Trump. Yeah. And the process which we are dealing now with this pandemic and all these liars was supposed to be in 2016. They were pushed into Exactly. early In a start. sense, to be in 2020 to be a disaster regarding food and water, I see. which normally they want to arrive in 2025 now. I see. So the plan was a little bit changed, and for this reason, of course, they will not succeed. This is clear. I mean, the system is almost down. It's but of course there are the last moments, and we have to have the courage now, all of us, to say no. In a sense that UN could be a fantastic, can have a fantastic role, but is not, because it's totally under control of the oligarchs. The problem is that these oligarchs, all of them, are related with the system of the pedophilia one, because we know that there are more than 8 million children per year which they disappear. 8 million does mean the entire population of Austria. They disappear without any information, simply like that. And this is the transhumanism. Kalin Gorgescu, eller någonting i den stilen heter han. Ja. Han verkar vara höger. Eller han verkar vara vettig. Ja, han verkar vara vettig. Ja. En gammal polare till Kennedy. Jajamensan, 15 år har de varit kampisar till och med. Och så skrev Kennedy, när han skrev i Kennedys bok för Anthony Fauci, så skrev han förordet till den boken på den rumänska utgåvan. De känner nog varandra. Ja, och så kan Robert Kennedy ska vi stå och titta och hälsa på honom nu också. Jaha. Och hjälpa honom lite. Kan man väl helst svänga förbi här lite. Ja. Nej, men han måste ju vara väldigt konstig och extrem sådär. För att Han måste ju vara livsfarlig. Han sätter Rumänien först. Vilken hemsk människa. Vilken hemsk människa. Ja. Men allt i demokratins namn. Nu försöker de då att få det här resultatet ogiltigförklarat i Rumänien. Ja, för det var ju nästan lite jordskreds-variant på seger här med. Och i demokratins namn i Europa så försöker de få bort med han. Ja. Ja, det går ju inte. Ja, vi kan titta på lite andra demokratiska värderingar från EU här. Ja, det här är helt fantastiskt. Det hade jag ingen aning om. Alltså att det är skitställe, men att det gick till så här. Member of the European Parliament, and we are now voting if we approve or reject Ursula von der Leyen's new commissioners team. They are sitting behind Ursula von der Leyen, and they are something like the ministers of the European Union for the next 5 years. At the end of this video, I will share the results of the vote today. Over the past month, these 26 commissioners have been scrutinized in the parliament by us members. And we have asked them many uncomfortable questions to see if they are fit for the role. But it's not until now that we get to decide if we approve or not the entire team. This last detail is very important. We cannot vote for them individually. We need to vote for the entire team as a whole, just in a single vote. So if I don't approve just one of them, should I vote yes or no? Well, I feel the entire system of electing the commissioners has many flaws and should be a lot more democratic. The commission is selected behind closed doors from Ursula von der Leyen and the ruling parties in national governments. And the fact that members of the European Parliament cannot vote for them separately
doesn't make any sense. But let's cut again to voting and me showing you the results in the hemicycle. It's time to vote, and I'm going to vote no because I don't think this is the right way to elect the commission. 370 votes plus and 282 minus. Ursula von der Leyen is celebrating, and congratulations to the new commissioners team. But I'm curious to hear what you think. Is this the right way to elect the European Nej, men det håller jag nog med honom om. Nej, hade jag också röstat. Men så är det om Ursula von der Leyen ska få som hon vill och få in en exempelvis Kaja Kallas. Så ja, då kanske enda sättet. Det enda sättet. Alltså hon kan inte ha en siffra rätt i skallen överhuvudtaget. Det måste vara jävligt hårt att vara så avslöjad. Jag tycker den här filmen som kommer nu. Titta jag vet inte vem hon är, men... Ja, hon är bra, så det räcker. Minerna på den här jävla kärringen. Hon mår inte bra. Madam von der Leyen, you are indeed well aware that the European peoples are absolutely not interested in this election of commissioners. And I want to tell you to your face, Madam von der Leyen, that this is your fault. Through backroom deals, petty partisan calculations, and technocratic hypocrisy, you have managed to disgust citizens with European institutions. They don't even want to know who will be appointed commissioner today, nor why. They know that these commissioners will be a reflection of you, of what you have made of Europe over the past 5 years. A stifling, dangerous, and stagnant Europe. I want to tell these millions of voters that for the next 5 years, I will not let you do as you please. You will not turn our continent into a soulless and uninteresting space where your technocratic whims rule and dictate morality. With all those in this assembly who are committed to truth and freedom, we will break the silence that prevails in your institution. You will undoubtedly win this election, but we will make you lose everything else. In the next 5 years, we will grant you no respite. We will no longer allow you to operate in the shadows. We will be the spotlight focused on your actions. Europeans must know the truth. They want it, they need it, and they have the right to it. Thank you. Ja, sorgliga nyheter. Har du? Ja. Vad har hänt då? Ja, det finns tydligen en europeisk federation av journalister. Jaha, ja. Har de en klubb? Ja, de har en klubb. Ja, det är sorgligt. En hemlig klubb. Ja, det är ännu sorgligare. Och de ska lämna X. Nej, nu tror jag dör. Ja. Är det sant? Ja. Nej, men. Det är för att de är oroliga för disinformation. De är det? Ja, men jag förstår inte på vilket sätt det skulle göra saken bättre om de lämnar X. Jo, då slipper de ju se att det är bara lögner de skriver. Ja, de slipper få veta det. Ja. Vad bra. Så det var inte så sorgliga nyheter. Nej, det var det inte. Nej, det var bra. Benjamin Netanyahu. Ja, vad heter han i Haag? Brottmålsdomstolen i Haag. Ja. De tycker att han är brottsling. Nej. Jo, det tycker de. Det tycker inte Jimmy Åkesson. Men Jimmy Åkesson och jag har aldrig tyckt lika. Jimmy Åkesson tycker det är fruktansvärt. Och hon, vad heter hon? Alice Teodorescu Båge. Ja, jag kan inte ens uttala namnet, men det vet de det. Hon tycker ännu mer att det är fruktansvärt. Nämen? Ja, vad har de för referensramar? Jag vet inte, men det vet jag antisemitism. Vet jag. Ja, fast det vet jag inte om jag vet vad det är riktigt. Nej, det vet inte jag heller. Har vi någon av dem som var med och bestämde det här att i Haag? I Haag, ja, att Netanyahu var en brottsling. Theodor Meron. Ja, han var en sån där som överlevde förintelsen. Och han är alltså, ja, han är ju jude då. Ja. Han är en riktig jude. Han är inte sionist, han är jude. Och han har varit Israels ambassadör i Kanada också. Jaha. Ja, men han tycker faktiskt att Netanyahu är en kriminell typ. Han kanske inte har fel då? Jag tror inte han har det. Nej. Men det är ju så demokratiskt i Israel. Det är som Ukraina är också demokratiskt. I de här demokratiska länderna, där gör de allt för att motverka pressen. Jag trodde du skulle säga demokratin, jag tänkte det passar bra. Det passar det också. Så nu varnar de då en tidning där i Israel att nu har du skrivit fel saker, så nu ska ni inte få någon hjälp här. Oj. Och dessutom, för att vara extra demokratiska och extra medmänskliga och icke-antisemiter eller vad de kallar sig. Då kraschar de synagogorna. Ja.
För de kraschade synagogan. För att den som hade synagogan, man kan säga, han var tydligen antisionist. Fast det tycker jag är ett försonande drag. Ja. Det är de här Tora-judarna igen som är igång. De är intressanta. Ja, eller något. Om man ska läsa hela den här texten då, så står det så här. Antisemitism är livsnerven och syre för den sionistiska ideologin. Israel och sionismen är den verkliga orsaken till antisemitism i världen. Sionismen vill att antisemitismen ska öka över hela världen, för i takt med att antisemitismen ökar kommer sionismen att påtvinga människor sina politiska agenda mer och mer och öka sin legitimitet genom en så kallad judisk opinionsbildning. Tyvärr har sionismen valt att använda antisemitismen som ett vapen. Utan antisemitism kommer sionismen inte att kunna hitta ett legitimt fält för sig själv, och idén om staten Israel kommer att försvinna. Därför, enligt sionismen, ju mer antisemitism, desto större behov av staten Israel. Av denna anledning skapas en artificiell antisemitismagenda, eller judar attackeras av sionismen själv, eller antisemitism skapas genom att sionismen hetsar andra människor mot judar. Antisemitism är ett verktyg för sionismen, och i sin bok The Jewish State skriver Theodor Herzl. Ja, han som skapar sionismen. Ja, han skriver där tydligt om hur antisemitism bör användas som ett verktyg mot världens nationer. Jag är värd lite arvode efter alla dessa antisemitismer. Det var svårt att säga många 6 laxar i en laxask. Frekvensfritt, sånt. Det gick inte heller. Nej, men det här är ju bedrövligt. Ja, då kan man göra som de gjorde nu i London, tror jag det här var. Det var en kvinna som slängde en palestinasjal runt axlarna och gick ut och gjorde nazihälsning, och så visade det sig att hon var jude. Hade 2 korsakafé inuti ett judiskt sjukhus. Ja, det är bra sätt liksom. Alltså, ju mer bråk desto bättre. Ja. Det är ju så de vill ha det. Det är så här de gör. There is a world of difference between Jewish and being anti-Semitic and anti-Jewish. It doesn't mean the same thing at all. So when you hear someone use the term anti-Semitic, just remember that there's 4 kinds of Semitic: North, East, South, and West Semitic. And there are 13 different races of people in the world that are Semitic. Arabs of Semitic. So when you say someone's anti-Semitic, it means that they are against 13 races of people in the world, 13 nations. So when somebody says something about Jewish, it's anti-Jewish, not anti-Semitic. So it's just a small point, but it's big with me because people use terms and they use the wrong terms and don't understand what they're saying. Caring about the life of children, innocent children slaughtered, the numbers now above tens of thousands of children that have been slaughtered, is not only an American value, it's a conservative value, it is a Christian value. And to the hypocrites and the spineless people who can't say that, they have no place in our future government. I truly do believe that. And that's why I say this unabashedly. I just can't believe, I cannot believe what I am seeing today of people pretending this is about anti-Semitism. Like, if somebody else was in there, no one would be saying anything. Like, yeah, no, I'm sure if Putin was in Israel and had murdered 20,000 children, everyone would just be chill. Because this is really just about the fact that they're Jewish. I mean, it is just mind-blowing. It really is. The dishonesty, the deception, the Western media smearing and libeling anybody who has a soul and the decency to say that children should not be murdered like this. Water should not be cut off. Electricity should not be cut off. You have Doctors Without Borders saying they've never seen anything like this. They went over there. They've been in multiple war zones, saying that, writing pieces, op-eds saying this is not a war zone. This is not a war zone. This is a genocide. Everybody's just conspiring to hate Jews. I mean, it's pointedly ridiculous, and it is really telling when even Israeli publications are saying that calling this anti-Semitism is a joke.
It just is a joke. And I am proud of myself for being on the right side of this thing. And I'm embarrassed. I am so embarrassed that I ever had anything to do with the woke right. I didn't know they were woke on this issue. Like it took October 7th and all of this happening for me to see their true colors. And I am so embarrassed I had anything to do with these people. I really am. And I will not allow them to forget this. I will not allow them to forget that they stood on platforms, called themselves pro-life, called themselves anti-woke, collected money, went out to donors, asked for investments. And then when it actually mattered, they shirked. They shirked their responsibility. They completely cowered. And to think that the majority of people are men, it's even more sickening to me, to be honest with you. It's even more sickening. Så går vi från den ena krigsbrottslingen enligt domstolen i Haag till den andra. Ja, han ser kriminell ut. Han går i kavaj. Ja, Putin är ju också utsedd till sån. En del tycker det är jättebra. Jag tror jag kan gissa vilka. Andra tycker inte det är så bra. Men han säger ju det i varje fall, Putin, att han kritiserar den amerikanska regeringen för att behandla Donald Trump väldigt orättvist. Ja, han är förvånad. Absolut ociviliserade medel som används mot Trump hela vägen upp till mordförsök. Många mordförsök. Och han tror inte att han är säker fortfarande. Tror man han är till höger eller vänster? Ja, enligt om man är sån att man tycker att Putin är rätt okej, då är man ju höger, så jag antar att han kallas för höger. Gissar jag på. Man vet aldrig. Men han säger också att Trump är smart och erfaren och kan lösa kriget i Ukraina. Jaha. Vi får höra vad han säger till oss då i rest. Ordinary citizens of Western countries to hear me. They are now persistently trying to convince you that all your difficulties are the result of some hostile actions by Russia. That you should pay for the fight against the mythical Russian threat out of your own wallet. All of this is a lie. And the truth is that the current problems faced by millions of people in the West are the result of many years of actions of the ruling elites of their states, their mistakes, short-sightedness, and ambitions. These elites are not thinking about how to improve the lives of their citizens in Western countries. They are obsessed with their vested interests and super profits. This is evidenced by the data of international organizations, which directly indicate that social problems, even in the leading Western countries in recent years, have only worsened. That inequality, the gap between the poor and the rich, racial and national conflicts are growing. The myth of the Western welfare society, of the so-called golden billion, is crumbling. I repeat, today the entire planet has to pay for the ambitions of the West, for its attempts to maintain its elusive dominance by any means necessary. Du, vill man köpa elbil? Då kan man nog pressa priset lite grann genom att åka till Essen och bjuda lite. Vad står det? 6 000 nya elbilar står på en parkeringsplats och blir inte sålda. Det är ju jättekonstigt, för alla vill ju ha en elbil. Ja, väldigt märkligt. Men Tyskland, det går inte så bra för Tyskland. På många sätt ska man säga. Deras ekonomi, ja. Den har sketat så lite. Ja, det skulle man väl lugnt kunna säga. Förstår jag, men vad fruktansvärt. Alltså de betalar för första världskriget, de betalar för andra världskriget och nu pröjsar de för det tredje också. Ja. De är hemska tyskarna, vet du. Nej, synd om dem skulle jag vilja säga. Jättesynd om dem, absolut. Det är lite synd om engelsmännen också. De måste ändra sitt beteende minsann. Jaha. Ja, för att vi ska minsann inte ha någon koldioxid som kommer ut. Och kommer det inte ut någon koldioxid, då kommer de nog att förändra sig ganska mycket. Ja, då finns det inte så många engelsmän sen. Nej, andra sidan. Det finns inte så många engelsmän. Det kan man väl lugnt säga. De är inget glada i sin styrelse där, höll på att säga. Sitt styre ska man väl säga. Nej, det är de inte. De har haft en omröstning här nu. Häromdagen nu så var de uppe i 2 854 och så vidare. Och det är en sån här lista att skriva på. Ja. Att man vill faktiskt ha nyval. Ja. Så, men nej, Starmer han sa ju det att nej, det kan ni glömma. Det blir ingen nyval. Det är klart han inte vill det. Det kan ju skita sig då. Men jag hörde någonstans att om det är uppe i över 1000 så måste de ta det åtminstone under övervägande. Ja, men då borde ju 2 854 896 eller signaturer. 1 miljon kanske var ja, inte 1000 utan 1 miljon. Så då kanske det kan peta iväg ett åt något håll då. Vi får väl se. Det är inte bara traktor. Det är inte bara Strömmen som bestämmer kanske, eller också är det. Jag vet inte vem som bestämmer i dagsläget. Vi har nog inte riktigt helikopterperspektivet på, tror jag. Ja, och sen var det för
Ukraina, deras underrättelsetjänst, har torterade ihjäl Gonzales Lira. Det fanns en ukrainsk parlamentsledamot som satt på samma ställe som honom. Han var anklagad för förräderi. Han var nog bra karl. Det var det nog då. Och han uppger att det finns obestridliga bevis på att han torterades till döds. Ja, jag undrar, Alexander Dubinski, lever han? Tveksamt. Äckelpotter. Och det här är det Ukraina vi ska vara rädda om och skicka bidrag till. Ja, det är så fint ställe. Så oj. Ett fint ställe till, det är kongressen. Janet Yellen har sagt upp sig. Ja. Plötsligt händer det. Tror vad det kommer sig. Och den gode Mayorkas, han försöker förhandla sig till att han inte ska, om han avgår så kanske han kan bli immun och inte bli vi kan vaccinera han så han får ett stärkt immunförsvar, absolut. Men på något annat sätt är det nog inte, lille vän. Du ska nog sättas dit för lite landsförräderi eller världsförräderi. Ja, dessutom. Ja, Jim Jordan går nog inte riktigt med på hans idéer i varje fall. Han tycker absolut att han ska bli åtalad för treason. Landsförräderi. Nu ska vi lyssna lite på vad som händer med barn runt om i världen. A couple other names to me earlier. I don't want to say it until you're comfortable. One of the names was another famous politician from the West. Yeah. How did you meet him? He was also there that week. He was also there that week. Yeah, Pierre Trudeau. And what was the interaction with you? Scary. Was his wife also involved or just him? I didn't see his wife, or I don't know. I didn't see anybody else but him. But you vividly remember him. And when did you know it was him later on? Because at the time you're 9-10 years old. Yeah, again, this came much, much later. I don't remember exactly when I realized that it was him. You don't remember when it came to you later that it was Pierre? No. Justin Trudeau's father, right? That's who you're talking about. Yes. And I mean, you've never mentioned his name before, right? No. Trudeau. What was that relationship like, or the experience like? Was it a one-day thing? Was it a repetitive that happened? All right, I'll tell you something. David Rockefeller had me trained as a spy. So I was a sex slave, of course, and I was an elite sex slave now. And I was trained as a spy through the mind control training. And so that week, I was sleeping with men, and then I would go report on their weaknesses or their sexual preferences to David Rockefeller. Why did he need that information? Is that how to blackmail and use it later on in negotiation? For example. Or if he knows what they want, then he can give it to them sexually. So about Trudeau, I said that I could never please him as long as I was alive. That's how scary that was. You could never please him? If I was alive. With Trudeau? Mm-hmm. What does that mean? It means that he couldn't kill me because at that point I was not a throwaway child. And he scared me enough so that I then tell Rockefeller that that's what he wants, a child to kill. Then you understand that the next time he can, if he wants to use that, he can use it. He can use that information. Rockefeller. Mm-hmm. Parenthood sells viable, healthy aborted babies who could survive outside the womb to the University of California for experiments, according to further California public records documents that we are now exclusively reporting. I'm David Daleiden with the Center for Medical Progress, and for this story, I'm joined by our new associate reporter, Elise Ketch. Alltså, de säljer 6 månaders ofödda, höll jag på att säga, men foster. Ja. Livskraftiga, hälsosamma 6 månaders bebisar. De tjänar de fina pengar på. Som de ska forska på. Ja.
Hur fan är världen skapt? Ni får en länk till hela den här, den är lite längre, den ligger på vår telegramkanal nu, när de pratar om det här. Jag spyr. Spyrkänsla hela dagen. Men CNN har i varje fall lite panik. De har en paneldiskussion om Elon Musks inköp av X. Ja, för att det har varit snack om att Elon Musk ska köpa MSNBC också. Whoops. Ja, du tar vad de säger här. Ja, första frågan är det någon, jag måste läsa ordentligt först, does anyone else think, är det någon som tycker att det är någonting att bry sig om att såna här biljonärer köper mediaföretag? Och då är det en annan som säger, skulle du vara orolig om Bill Gates kontrollerar MSNBC? Nej, han är ju så förståndig. Han är ju vettig. Ja, han är jättevettig. It takes one to know one. Ja, verkligen. Wow. Ja, han är jättevettig. Ja, vi behöver inte say no more, säger jag bara om det där. Ja, och det här vaccinprogrammet är från 2017 där han hade hans företag hade blandat i abortdroger i vaccinerna. Så det är en förståndig man. Han är så förståndig. Amen. Det var en förståndig kvinna. På sätt och vis säger jag ju det. Hon har flyttat till England nu. Hon tog med sig frugan och flyttade till England. Och då undrar jag, har inte England utlämningsavtal med USA? Jag vet inte riktigt hur det är. För de kan väl inte känna sig trygg om de har det? Nej, jag har inte koll på det. Vet de som nu är på fri fot, om hon nu ens finns längre, de har ont i magen. Jag tycker det här tweeten är så rolig. Det är från The Ellen Show. Det är alltså hon som har skrivit det. 2016, det var innan de visste det här. Happy birthday, P. Diddy, Puff Daddy, Sean Combs, eller vad det nu vill kallas. Cuddle Max Snuggle-Nuff kallar hon honom då. Ni behöver inte veta varför han kallar honom det. Vi kan gå från en som mår dåligt till en annan som tycks må väldigt dåligt. I just have to remind you, don't you ever let anybody take your power from you. You have the same power that you did before November 5th. And you have the same purpose that you did. And you have the same ability to engage and inspire. Ja du, vad säger man? Hon ser inte ut att det är inte så mycket joy just nu. Nej, joy har hon lämnat därhen. Det var någon som gjorde den jämförelsen med att 3:00 på natten på fyllan när kompisen ska lägga handen på din axel och ska tala förstånd med dig och tala om, du förstår, det är så här och så vidare och så vidare. Jag ser mer framför mig Robert Gustafsson. När man spelar full sån, då ska man tänka sig att man är full och ska spela nykter. Okej. Där är hon ungefär. Ja. Vilken skata. Du, Kapitolium och 6 januari och hej och hå. Ja, det här är något som jag verkligen vill att det verkligen ska komma upp sanningen om. Ja, jag förstår inte att sanningen inte är ute redan. För det är den egentligen. Det handlar väl om media, vet du. Media nu igen. Men de har ju lämnat X. Ja. Då är det kört alltså. Ja, men där har du en snubbe i magahatt. Med polisbricka. Polisbricka, ja. Kolla här liksom, jag gör som här, men det är för att jag har en sån här bricka. Ja, jag är här undercover. Jag är här undercover. Här har vi en till som är undercover, Ray Epps. Ja, han säger det på kamera. Men vi behöver storma Kapitolium. Och sen har jag även sagt att det var jag som skapade alltihopa. Det är jag som styrde ihop det, ja. Jajamensan. Men vad fint. Ja. Ta ansvar då. Och han har aldrig blivit åtalad. Och MSM har aldrig pratat om honom. Nej, men de har inte varit med på X och läst ordentligt. Och nu lämnar de ju så de kommer så aldrig, nu får de ju ingen reda alls. De kommer aldrig få reda på det. Nej, det blir svårt det här. Ja. Och Robert F. Kennedy, han lägger ut attention all fast food CEOs. Han vill ha tag i Coca-Cola och McDonalds-grabbarna. Jajamensan. De ska till Vita huset 23 januari 25. Ta med era bästa idéer, för nu är det dags att städa upp eran meny. Vad säger man? Fröoljor och skadliga ingredienser, de ligger framme för att shoppas bort. Hjälp oss att göra Amerika
hälsosamt igen. Och vi tar gärna tacksamt emot i Sverige också, tack. Absolut. Ja, som sagt, vissa av de här utnämningarna han gjort Trump har ju varit klockrena. Den här verkar vara klockren också. Dr. J. Bhattacharya. Han var blacklistad på Twitter. Och nu är han nya Fauci. Han har alltså hand om NIH. Ja, har du blivit censurerad på Twitter, då är det nog bra. Han var en lockdown-kritiker. Och han var väldigt maskkritiker. Ansiktsmask. Ansiktsmaskkritiker, det var han väldigt. Ja, det ska inte vara mer där. Tänk nu att du är full och ska spela nykter. Okej, ja. Jag ska göra det. Ja. Trump Vance Transition Team Threatened. Har det varit mordhot mot dem? Japp, bombhot mot de här som Trump har utsett. Det är lite äckligt. Ja, det är det faktiskt. Nu står det här att kom ihåg att det här är privata invånare just nu. Och de har inte säkerhetspådrag runt omkring sig. Fast det tror jag är fel. Jag hoppas de har det i varje fall. Jag tror att de har säkerhetsfolk kring sig faktiskt. Men det är rätt bedrövligt. Men det är äckligt. Ja. Ja, sen så har vi en sån där fin översättning igen då. Elon Musk sa att han var på ett möte med de högre militärofficerarna och diskuterade Pentagon-upphandlingar etc. häromdagen. Igår står det, men den här är inte från idag. Nej, den är inte. Så för några dagar sedan då. Flygvapnets general Pat Ryder säger att han känner inte till några övergångsmöten som har ägt rum med några militära tjänstemän. Han säger att Trumps övergångsteam inte har nått ut till Pentagon för att genomföra några övergångsmöten. Something's up. Det verkar som att Trump och Musk håller på att fixa saker ifrån träsket. Ja, det är tysta. Ja, och det tycker jag väl låter som att det är en bra idé. De pratar väl med dem de tycker är idé att prata med. Ja, resten är väl dumt att kasta tid på. Ja, absolut. Tid är pengar. Ja. Vi har en liten fnutt här med Tucker. Ja. This is a tweet from you. I don't normally read people's tweets, but in standing with Ukraine, the Biden-Harris administration convinced them, Ukraine, to abandon a peace deal that would have ceded only half of the territory that Russia now occupies. And for that opportunity to lose twice as much of their homeland, they paid with tens of thousands of innocent lives. We did this to control the 11 trillion of minerals under the Donbass. We did it to grind down the Russian war machine on the grist of Ukrainian teenagers. We did it to hand out hundreds of billions of dollars to U.S. hedge funds who are, as we speak, carving up rights to Ukraine's fertile soil and vast mineral resources. The truth is the United States has never stood with the people of Ukraine. That is simply a jingle, an ad campaign broadcast to those who have never been there, designed to sell taxpayers on the appeal of prolonging war for profit. We have cost Ukraine her territory. We have cost Ukraine her children. The war hawks and the bankers are no friends to Ukraine. Whoa! Du vet det här med julklappar? Ja, det är ett elände. Man ska hitta på något bra så här. Ja. Men vi har några, inte jättemånga, men vi har några handdukar kvar. Och vi har dragit ner priset till halva priset mot vad vi hade från början. Ja, det är Black Friday. Ja! Svart fredag. Ja. Så är ni sugna så skicka efter en handduk, och vill du skicka till en kompis lite anonymt, vi löser det. Eller vill du ha en hem, vi löser det. Maila beställningen till vibaraundrar@gmail.com. Skriv namn och adress som handduken ska skickas. Och så hör vi av oss med ett svarsmail och så löser vi resten där. Vi har några rosa, några grå. Jag tror vi hade en ljuslila kvar. Ja, det är ett fåtal av varje. Skriv vilken färg du önskar. Kanske du får det någon av tur. Eller också får du en annan. Ja, eller får du grannens, vem vet. Ja, det kan jag inte så noga veta. Ja. Men då har ni en julklapp mindre att fundera över. Ja. Ge apan en banan. Ja. Ja, 5,2 miljoner för en banan upptejpad med silvertejp på väggen. Det är liksom inte ens snitsigt. Alltså, det är bara ett pengatvätt och ingenting annat. Vad lov att säga. Men alltså när jag tvättar pengar så blir de blöta och till och med mindre. När andra tvättar pengar då blir de mer. Jag förstår inte. Men jag har en idé, så det. Aha. Ja, vi köper en sån där till minister Paulina Brandberg. Hon kan behöva en sån. Ja, hon kan behöva en sån. Då är ett bra sätt att man vill bli av med henne i varje fall. Ja. Ja, kära du. Men vi tittar på han som köpte konstverket. Ja.
一根全球最贵的香蕉，不仅仅是一象征性的行为，与此同时，更是对当代艺术和文化创新的致敬。今天的现场，我们也非常荣幸能够与各位嘉宾和媒体朋友们共同见证这个充满创意与。Alltså, jag förstår ju, han är rätt ung och de runt omkring tycker han är jättesitsig. Han har jättemycket pengar och han är jättefrän, tycker han. Ja, eller han har någon annans pengar än han. Han tycker han är snitsig. Ja. Och jag ser väl kanske att alla de där miljoner dollarna skulle kunna gå till någonting så mycket bättre. Som Ukraina till exempel. Jag tänkte kanske mer på de här krakarna som inte får någon mat om dagarna, som mår dåligt på riktigt. Ja. Nej, dumhuven. Nu ska vi titta på märken. Jag såg en nya reklamfilm för Jaguar. Den får ni leta reda på själva, för den vill ni inte se. Men det hela går upp. Alltså alla de här märkena, texten har förändrats väldigt mycket. Från att ha varit lite innovativ och lite uppfinningsrik och lite intressant. Nu är det bara liksom rakt upp och ner. Inget spännande överhuvudtaget. Nej, det ska väl förfulas. Det ska förfulas så mycket som möjligt. What they have been doing to us, they have been doing piece by piece, little by little, for some time now. But it is not just changing the beautiful architecture, letting it fall to ruin, or just demolishing it and replacing it with a parking lot or some other ugly box. All the easier to control that population that isn't uplifted and inspired by its architecture. Another thing you guys may have noticed in the last couple decades especially is the continued lack of color. All these parasites and their corporations pushing these colorless, bland, simplistic logos. By comparison, in all products sold in the 1800s, only about 15% of those were black or grade scaled items. Now look in this graph, the car-colored variety sold by year. Or even this awesome AI tool, scouring the internet archives for pictures of all items sold from the 1800s until now. And it shows our rapid march to a true black and white world. Anyone who has studied the psychology of colors at all knows the benefit of happy, bright colors. Increase your mental activity, leave you feeling rejuvenated and energized, helps you with low energy and depression. Wow, that last bit kind of just describes the problem with most people in modern society. Low energy and depression. Even the crappy fast food that we all shouldn't eat, but we all know you do from time to time. How hard it is taking my son into a McDonald's with what they've done to it now, compared to how awesome it looked like here back when we were kids. And don't even get me started on these lost BK legends. But the new colorless boxed McDonald's looks like a place you go to have a bad corporate seminar. All this bland architecture and colors to keep your vibrations low. Question everything, friends. Until next time. We realized early in the process within social media that people react to before and after pictures. If you find a very ugly building in the city and then you go to the city archives, you might find a picture of what was there before. That's a very talking image in terms of what we used to have and what we have now. And that effect makes people angry because they realize they lost something they never knew they had. Man blir lite trött när man ser hur fint det kunde ha varit och sen har de alltså bara saboterat allting. Den sista filmen, det var nog rätt mycket från Sverige där. Men det står EPA och skor och jag vet inte allt. Länsförsäkring. Jag undrar vem killen är, om han är svensk. Jag har inte någon aning vem han är. Men han pratar väldigt bra engelska, men det är ändå en känsla av lite svenska. Ja. Men varför gör man så här, tror du? För att vi ska må dåligt. Ja. Man mår bättre om det är vackert omkring en. Jag brukar färgkoda mina vänner. Okay. Du går i färgglas svart och jag har alla andra färger på mig. Nej, men allvarligt, färg är jätteviktigt. Ja, inte bara färg utan form är också jätteviktigt. Jag tror att form är minst lika viktigt som färg. Ja. Det ena utan det andra är nog inte bara. Nej. Men så nu är det viktigare saker. Ja, idag. Så precis har de nu. Ja, precis nu typ, eller om det redan var i förmiddag. Så jag vet inte vad klockan är.
interpellation om åtgärder för att minimera skador från mRNA-vaccin som Elsa Widding har med Jakob Forssmed. Men snälla du, det har väl inte stått någonting i media om att mRNA skulle vara farligt? Det har varit fullständigt tyst om den här interpellationen också, kan jag säga. Hon har samlat upp jättemycket experter på området och de har lämnat fram brev och såna här saker. Dokument och sånt där. Så vi får se imorgon om det kommer någonting om det, knappast i våra medier. Nej, det kommer det kanske göra. På X som är så mycket disinformation, där kanske vi får veta lite. Om Stensö har lagt på nu med sin parkeringstjänst som han lyssnar på 1,5 timme i natt, så då kanske han har lite koll här. Men alltså, det här mRNA-vaccinet var det som dödade min mamma. Och när jag frågade läkaren, när jag äntligen fick tag på en läkare, du har väl skrivit upp det här nu för du vet vad Läkemedelsverket rekommenderar. Det ska stå med. Det här var ny information för mig, sa han. Och då sa jag, men snälla du, när ni opererar mitt nyckelben, då var det noga att fråga om jag var vaccinerad. Men när det kommer in en patient med en stroke, då är det ingen som tänker tanken att fråga om hon är vaccinerad. Nej. Han hade ingen svar på det. Nej, jag förstår det. Ja du. Men det kanske är det här de har tittat på. Ja. Och det är därför de har interpellationen i riksdagen idag. För här har vi en massa döda på grund av droganvändningar. Det är riktigt eländigt i Estland. Ja, det är kolsvart. Där är det kolsvart. Ja. Men det är inget mycket bättre i Sverige, Norge, Finland och Litauen. Ja, och sen tror jag, kan det vara Wales där uppe i... Nej, Danmark är det där. Jag glömde. Nu vet jag inte var du är, men jag räknar upp de som är lila i alla fall. Ja. Klipp där, säger du nu. Det får vara kvar, det kvittar väl. Men vi ser ju vad eländigt det är. Så här många människor, alltså droger, var får de tag på droger? Ja, det kan man undra. Är det Wallenburgaren? De gör ju inte saken bättre om man säger så. Nej, men så tror jag faktiskt att det är. JPSV skriver så här på Twitter, eller är på X. Bland många andra oförrätter begångna av Sverige mot omvärlden kan det vara bra att även minnas månghundraårig internationell narkotikabusiness, vilken i stort ombesörjts och backats upp av familjen Wallenberg i syfte att bygga privat förmögenhet, förslava människor och bryta ner hela länder för att på sikt kontrollera dem. Opium smugglar man med Ostindiska kompaniet. Heroin utvinner man av morfin, som i sin tur utvinns av opiumvalmo, patenterades av Wallenbergs dominerade IG Farben Bayer. Opiater är ett samlingsnamn för opioider baserade på opiumvalmo. Droger typ fentanyl som idag översköljer USA och västvärlden. Och Sverige då, såg vi på kartan. Opiumvalmo har utgjort fundamentet. Sverige har tills nyligen haft uppåt 8000 lokalt anställda runt om i Afghanistan genom biståndsprojektet Svenska Afghanistankommittén. Vad kan allihopa de här syssla med? Hjälpte de flickor att lära sig läsa eller var de ute på Valmofälten? Ja, man kan undra, kan vi säga nu då. Ja, det kan man verkligen säga. Kom ihåg att Trump inför valet 2016 sa att opioider var ett av de största hoten som USA stod inför. Och det var sannolikt ingen slump att han nämnde det här. Som många vet så har Trump pekat ut Sverige även i andra Wallenbergs-relaterade sammanhang. I sammanhanget är det svårt att tro att det bara var en slump att just vallmoblommor valdes som motiv för konstnärlig utsmyckning vid nya Slussen. Hoppsan så det kan bli. Ja. Ja, apropå Trump och Sverige. Ja, Trump och varningar och opioider. Ja. Här kommer det en och annan lindragare. Ja, Sverige går emot Trumps fredsplan. För minsann, Sverige vill inte ha någon fred inte. Det får vi akta oss för. Och då är alltså Sverige Kristersson. Det är inte du och jag. Nej, det är våran regering. Det är med Kristersson och Paul Jonsson i spetsen kan man säga. Ja, det kan man säga. Ja. En låg spets. Ja, för de har bara tagit ett familjefoto minsann. Ja, det här spyr jag på. Familjefoto, gubbjävel skriver. Ja. Ja. Det säger väl allt. Du vill inte något för oss här i landet. Nej. Du vill något för dig och din plånbok. Ja, men absolut. Du vet, med den lilla kroppen får du inte ha för tung plånbok för då går du baklänges. Ja, du kan dra ihop med din familj någon annanstans. Kan man lugnt säga. Ja. Och så har de en koalition, förstår du, Europeiska nationen. Ja, jag vet inte vad de menar med Europeiska nationen. Nej, jag vet inte. Men det är lite nordbor.
En koalition för att motarbeta Trumps Trumps fredsplan vill de motarbeta. Den ska de ta bort. Den ska de ta bort. Ja. Ja, men jag spyr. Man tittar på han i mitten och de två längst ut till vänster, den där lilla fnatten och han den där. Vilken hållning! Ingen av de där grabbarna fick dansa på skoldansen. Nej. Och här står han. Här står han. Han ska... Ja, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så nöjd för jag kommer att motarbeta fred i Ukraina. Jag vill ha mera krig. Jag vill ha mera krig och jag mår så gott av det. För jag lovade ju faktiskt att sänka elpriserna och få ordning på Sverige. Men sen jag har lyckats, för jag har inte gjort något vad jag har lovat. Nej, lögnhals var han där med. Vad förvånande. Ja. Men däremot förstår du så bygger vi bygger en fabrik med långdistansvapen i Ukraina. Och där sitter han, där flinet på Paul Jonsson alltså. Ja, men om du inte spydde förut så spyr du nu. Ja, det är töntar. Det här är töntar. Han kan ju inte prata rent för det första, det ska inte jag säga heller. Men jag är inte i regeringssammanhanget. Han kräver man lite mer av intelligens och vältalighet. Han har varken det ena eller andra. Han är mest bara och. Gestrand där har lite åsikter om det här med skapa fabrikerna där. Jaha, så det handlar om svensk vapenförsäljning alltså. Ja, men så gör det. Där handlar om att trygga inkomsterna för Wallenbergsbolagen och deras banker. Simpel egennytta och profit over life. Blod på händerna går aldrig att tvätta bort. Jag hoppas verkligen det. Ja, men inte bara så. De ska leva med sig själva. Det är straff nog. Ja. Ja, de bättre rubrik på den här broschyren vi fick. Ja. Vad har oligarkin och dess, vad ska vi nu igen? Ja, försvarare ställt till med? Ja. Det kan man undra. Jag spyr på dem. Jag säger så här, vi hatar dem inte tillräckligt mycket. Jag lägger inte så starka känslor på de där idioterna faktiskt. Ja, men jag känner lite så ibland. Jag vet. Men det svärtar bara ner en själv. Ja. Man får titta på vilka töntar de är och så får man skratta åt asen. Ja, nu förstår du så här. Årets viktigaste julklapp. Ge ett matpaket till Ukraina. Vi gör skillnad tillsammans, säger Läkarmissionen. Läkarmissionen behöver utbilda sig. Vi skickar lite kanoner istället. Då behöver de ingen mat. Nej. Då dör de allihop. Ja, absolut. Det är som Bill Gates då. Ja. Han har samma åsikter han. Filantrop. Ja. Men de kan väl skicka dem till Zelenskis nya hotell? Ja, det kan de väl bo. Och äta jullunch och alltihop. Ja, och julmatspaket. Det där stället är känt för att vara populärt bland miljardärer, Hollywoodkändisar och brittiska kungligheter. Och ingen av dem finns väl kvar inom några veckor. Det kostar bara 88 miljoner euro. Ja. Nya skidhotellet som han har köpt. Det var det han var ute och tiggde ihop till nu senast då. Ja. Ja, men alltså, ja, men jag tycker slava Ukraina. Jag säger så, vi lyssnar på Elsa lite grann istället. Ja, det tror jag faktiskt är bättre för hjärtat. Hur långt ska vi våga pressa Ryssland innan vi utsätter oss i Sverige för en oproportionell historisk, en risk för eskalering till kärnvapen, precis som ryssarna påtalat? Fru talman, bara en spelberoende skulle syna Putins kort i detta kritiska läge. Och nu när en stor del av våra egna vapen har skickats till Ukraina, hur ska vi då kunna försvara oss själva? Vad är logiken i att provocera fiende och samtidigt decimera vår egen försvarsförmåga? För mig och många andra framstår det svenska agerandet som fullkomligt huvudlöst, där den enda vinnaren i detta cyniska spel är försvarsindustrin. Inte kan det väl vara så att Ulf Kristersson och Paul Jonsson drivs av andra intressen, som till exempel USAs regering och militär, alltså intressen som helt struntar i Sverige och dess befolknings välstånd och säkerhet. Inte kan det väl vara så att vi skänker bort vårt land, våra resurser och våra ungdomars liv för att satsa som brickor i ett spel? Ja, här är det en som inte skickar julklappar till Ukraina. Nej, han vill skicka trupper till Ukraina. Ja, det är klart. KD, toppen av kristet, vet du, de vill skicka trupper till Ukraina. Ja. Jag har snart inga bokstäver kvar. Gestrand tycker att de skickar förtrupp med riksdagsmän och alla med Ukraina-flagga i sin bio. Vi kommer sen om vi har lust. Men jag vet, vi kan börja
med en person som precis är utbildad militär. Ja men gud ja. Bättre än så kan det ju inte bli. Nej, hon är utbildad också. Ja. Kronprinsessan Victoria. Ja, har gått sin officersutbildning. Ja men du, publiken jublar. Absolut. Eller vart hon utskälld? Jag vet inte vilket det var välja. Eller också såg de att det var Elin Söderberg som lämnade riksdagen efter olämpligt beteende på fest som de reagerade på. Ja, det har varit mycket spekulationer, men det verkar som de har kommit fram till spekulationer. Ja, för fan. Hon har varit på stött på någon som inte ville ha med henne att göra. Hon gick ett steg för långt. Flicka lilla. Ursäkta, men på något sätt så känner jag att när det gäller våra politiker kan vi ha lite större krav på dem, kanske. Någon gnutta högre krav skulle inte göra någon skada. Nej, det tog... Alltså det är barn. Påtända barn. Ja. Och jag har fler som jag har lite högre krav på. Rubriksättarna. Kungaparet hoppar av Nobel. Och då tror man då förstås. Ja, Knugen och Silvia såklart. Hoppar av hela Nobelfesten. Ja. Jag tyckte att det skulle vara jättebra om de gjorde det. Ja, för all del. Men det var det ju inte. Det var norska kungaparet. Och vem som bryr sig, hoppa av fredsprisutdelningen. Ja. Vad spelar det för roll? Who cares? Men vi förstår, vi måste ha lite roligt. Så vi måste faktiskt ha en melodifestival. Tycker du det är roligt? Kan man få vara ironiskt? Kan man få ljuga? Ja, det är jätteskoj. Vi tittar på lite melodifestivalsnack. Ja. Underkoll på Eurovision. Vad tänker du när ett politiskt parti kallar Eurovision för satanism? Ja, jag tänker att det är ju hårt. Men jag tänker också att det här visar hur den här tävlingen fortsätter att väcka väldigt starka känslor. Från... Politik, när man börjar prata om satanism och när man pratar om en massa sådana grejer, det tar ju också en del av glädjen i den här folkfesten där alla är välkomna på något sätt. Absolut, och det är ju en väldigt fin ambition som man har. Men jag tror att Eurovision, om man nu ska liksom fortsätta kunna bevara den ambitionen och utan då att böja sig för någon opinion, måste kanske inse att man existerar inte utanför samhället, utan man blir påverkad av alla de här krafterna. Och i våras fick ju tävlingen kritik bland annat på grund av länder som deltog, men också hur man hanterade och bemötte den här kritiken. Så där tror jag att det finns ett jobb att göra. Och om man gör det, tror jag att det kommer liksom ändå finnas ett fortsatt en folkfest Eurovision som jag contest. Hoppas verkligen det, för att folkfesten är en så pass stor del av det, och Eurovision är också fortsatt viktigt, tror jag, i det liksom europeiska samarbetet. Ja, vi får se hur de röstar på söndag. Som det... Oj. Ja, det var ju Nemo från Schweiz som vann. Jajamensan. Och så de ska ju ha tävlingen i Schweiz nu nästa år. Ja. Och det är Schweiz då, ett kristet parti i Schweiz. Som är kristet till skillnad från svenska kristdemokraterna. Ja, det skulle man kunna säga. Ja, Det är de som tycker att Melodifestivalen har blivit satanistisk. Så de vill inte satsa några pengar på det. Och Schweiz har ju direktval. Så nu lutar det väl åt att de kan ha det här. Men de kommer inte ha en hel vecka. Det är ju ett jätteprojekt i festivalen. Då kanske de blir en kväll som jag har tävlingen. Mer sen blir är det klart. Sen är det klart. Vi får se hur det blir, men det där lutar åt tydligen nu. Men jag förstår inte riktigt hur det här funkar. Det är ju helt otroligt. Kommer du ihåg att SVT Nyheter skrev i mars i år: Sveriges svar på Elon Musk vill bli först i världen på fossilfritt stål. Ja. Mannen som lyckas med Northvolt. Ja, han ska satsa på fossilfritt stål också tydligen. En riktig vinnare det här. Okej, jag vet inte, vad ska vi säga? Vi kan väl lyssna. Är på väg att betala miljonbelopp till 2 nya styrelseledamöter som plockas in i samband med rekonstruktionen i USA. Det här visar vår granskning av de allt fler dokument som Northvolt skickar in till konkursdomstolen i Texas. Bara några dagar före ansökan om rekonstruktion så utsåg Northvolt en ny ordförande i Skelleftefabriken, Northvolt 1, Paul O'Donnell, expert på just såna här Chapter 11-förfaranden. Och tidigare på kapitalförvaltaren Blackstone bland annat. Han får 396 000 kronor i månaden.
Och så finns det en rådgivare till styrelsen i Northvolt AB som också är på väg in som ledamot, Stefan Selig, en riktig amerikansk tungviktare. Two new things have happened, and both of which Elon just pointed out. Nu är han investmentbanker. Tidigare har han varit statssekreterare i handelsdepartementet under president Obama och i ledningen för Bank of America. Han får 660 000 kronor i månaden. Men det här är inte allt. För utöver det får båda de här enligt dokumenten 55 000 kronor per dag för varje dag som de ägnar minst 4 timmar åt Northvolt. Och utöver det här så är Northvolt skyldigt en del styrelseledamöter pengar. 4 styrelseledamöter i Northvolt AB och Northvolt 1 har 220 000 kronor i kvartalet plus utlägg enligt domstolsdokumenten. Och de här har inte fått betalt sedan i somras, så nu är Northvolt skyldigt dem sammanlagt 1,8 miljoner enligt dokumenten som Northvolt har skickat in för att få betala ut pengarna. Alltså, nu, jag blir så här. Många pengar är det. Ja, men 396 000 i månaden eller 660 000 i månaden. Det får de. Hur det än är, det får de. Behöver inte ens jobba för. Sen om de jobbar 4 timmar eller mer så får de 55 000 kronor om dagen också. Ja. Va? Ja. Det står ju, de är ju värda det. Snacka om att de bara mjölkar pengar ur oss. Ja. För det är ju vi som betalar, alltså AP-fonder och allt vad det är som har betalat det här. Ja. Och så, de blir ju skadelösa, de får ju ingenting. Nej, de får inte ett öre. Pensionerna finns det inte ett öre till. Nej. Det här är så jävla fult så hälften räcker. Man blir... Jag vet inte. Jag blir helt stum. Ja, man blir... Och det händer inte ofta. Nej, men hur kan de vara så giriga? Ja. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Ja, från det ena till det andra. Greta Thunberg, Anders Tegnell och Jimmy Åkesson är tydliga exempel på att Sverige är extremreligiöst. K.C. Peppe delade en intervju som var på Nyhetsmorgon här i veckan. Om en kvinna som hade skrivit en bok. Hon har skrivit om Greta Thunberg, Anders Tegnell och Jimmy Åkesson. Det var en jävla röra du. Ja, det var en jävla röra. Men du förstår att Greta Thunberg, hon är liksom, hon predikar och vi ska liksom lyssna på henne och jag vet inte. Och Anders Tegnell, han är som en person som står i predikstolen och pratar. Och Jimmy Åkesson, det var väl lite grann svarta fåret och så här. Men alltså först lyssnade jag på honom och tyckte att är du helt dum i huvudet, kände jag först. Men sen lyssnade jag på och då fan ett och annat rätt i det hon säger. Är vi så hjärntvättade så vi sätter dem på de platserna, menar du? Ja, det är det hon menar. Ja. Men det som jag inte håller med om att säga, det är att Greta Thunberg är så naturlig. Det är inte med om någonstans. Men du vet, det är Anders Tegnell, för han finns som tatuering på en arm. Det är naturligt. Han är liksom en profet och han är så pålitlig. Man säger så här, jag skickar ett litet klipp här. Men på sätt och vis är det nästan värt att gå in och lyssna på Nyhetsmorgon och lyssna på hela. Jag tyckte det var intressant på sätt och vis. Men sen hade jag hon en jävla trälöst som knappt går att lyssna på. Men det är en annan affär. Tror inom oss. Han lade grunden för en väldigt stark individualism. Och det innebär ju också stränga krav på att tro rätt. Men hur går vi från det till att Sverige är världens mest protestantiska land? Jo, men en del i det här med protestantismen, det är just den här idén som är fundamental och skiljer protestantismen från katolska kyrkan. Det är den här idén om den personliga tron. Och det där var någonting som svenskarna verkligen tog till sig. Samtidigt så var det också så att Sverige hade en institution som många utländska betraktare var helt fascinerade av, nämligen husförhören. Att kyrkan med statens goda minne, det var en sorts samverkan mellan stat och kyrka som skedde särskilt från Gustav Vasa och framåt, där kyrkan kom in i hemmen och förhörde människor. Och det bidrog till att Sverige fick tidigt en väldigt utbredd läskunnighet och grunden för kritiskt tänkande. Men det var också en form av tankekontroll. Och jag menar då att den här typen av tankekontroll, uppmaningen att lyda överheten, att lyssna på långa predikningar från den som bestämmer och vet bäst, det lever kvar i vår tid. Du, i Sverige har de koll på ta mig fan exakt precis allt. Ja, de har väldigt koll på vilka som har stuckit sig eller inte, misstänker jag. Det tror jag också. Ja. Men de vet inte vilka som inte har bidrag. Nej.
Va? Nu har de kommit på att de ska räkna de som faktiskt försörjer sig själva genom arbete eller på annat sätt. Ja, men gode tid. Ja, men liksom, hallå, är inte det att vi vet det? Vi vet hur många som går på bidrag och vi vet hur många som försörjer sig själva. Jag tror inte att det är så himla många som försörjer sig helt själva, för det är inte deras målsättning. Nej, det är det absolut. Ja, men det är sanslöst. Men vilken idé, vi ska räkna det. Ja, vi måste orka ta in vad som sker. Ja, det säger Peter Wolodarski. Det som pågår nu är värre än 2016 och det sker helt öppet. Ja, helt öppet är det. Oj. Han är begåvad. Var det han som satt och hukade i hörnet? Ja. Ta med dig potta nästa gång du går ut bland folk. Ja. Och han är ju ledarskribent på DN, ja. Dagens Nyheter, ja. Så det är väl han som har skrivit det. Har jämfört vaccinprogram med nazism. Snart är han USAs hälsominister. Ja, alltså... Många tror att Trumps utnämningar är klart tvivelaktiga. Men ingen annan hotar lika många människors liv som Robert F. Kennedy Jr. Och jag måste ju säga att jag tror ju att han har så in i HVT fel. Absolut. Jag tror han är räddningen där. Ja, det tror jag med. Ja, vad säger man vill om alla andra, men honom tror jag på. Jag tror att det han kommer att kunna utföra och uträtta på de här åren, det kommer att vara värt livet för oss. Ja. Ja, det är möjligt nu sånt där. UFO eller UAP eller vad 17 de kallar det. Ja, alltså att det är unidentified flying object. Så är det. Ja. Och är det sen hittepå eller om det är äkta och om det är en amerikan bakom ratten eller om det är en alien, Gud vet. Ja. Finns Gud? Ingen vet. Ingen vet. Men det här var tydligen i Washington DC igår. Okej. Så där var det någonting som flög över och det var lite mysteriskt och det var panik. Okej. Jag vet inte. Panik är det. Ja, lite panik var det. North Carolina har också varit lite panik. Ja, det var den 26. Det är 3 dagar sedan. Ja. Duke Energy kärnkraftsanläggning i North Carolina. Där har de haft en hel del, verkar det som. 26. Och är det där som det är film ifrån också? Ja, då? det är det. Det står det där att det är en svärm av UAP i North Carolina. Som jag ser så är det 3. Ja, vi kallar det för en svärm. Det beror, allting är relativt, vet Ja. Ja, lysande prickar är det i varje fall. Ja. Om det är UAP eller vad det är, om det är... Okänt är det. Okänt är det. Ja, det är ju jättespännande. Vad är det för någonting? Ja, det vet vi inte. Och någon skriver att det är precis det här jag såg i Arden, New Carolina a few years back. Ja, de är väl tydligen populärt att vara där då. Ja. I nästa film här så försöker han att pricka ufot med sin laserpekare. Right over our heads. Pointing it right at him. And now he's turning. Ooh, Yeah. flashed. Yeah, you see him? Yeah, it just flashed. I'm lasering at him. My friends, some of you may have seen this from last week over New York City. Take a look at this video that captures some sort of orb-looking UFO, by definition, unidentified flying object that is clearly not a bird or a bug. This thing is flying in way too much of a straight, perfect line for that to be possible. Now, if this video is in real speed, this would be too fast to be a drone also, at least drones I've seen. Now, it is possible that this could be a drone moving super, super fast, but again, if this video is in normal speed the way we have it, this looks a little too fast to be a drone covering a significant distance in a short video clip. Now, this is the original video. I didn't alter this at all. This is exactly what was on TV last week. Now, I'm going to play the original clip with the audio as well. You can tell that they don't even notice this going on while they're talking about the weather, it seems. So check this out. Here we go. An incomplete environmental review prior to launching the plan. All right, so that was everything we had. So just again, take a look at this from start to finish. And then look at the freeze frames I took. Take a look at the shape. It quite literally looks like a bluish orb. Now, I know with the distance of these cameras, they're looking over a wide area. Things can be distorted and don't look right. So I'm not ruling out a drone. The only reason I don't think this is a drone is because of the speed. I mean, if you really get in there and find the beginning of this thing on frame and then follow it to the end, it covers such a massive distance.
that it's just hard for me to wrap my mind around this being a drone. Just based on the flight pattern alone, we could definitely rule out bugs or bird. Just a very interesting clip. I don't share too many of these unless they're actually very, very odd and hard to figure out. So that's why I'm sharing this with you, because I know there are people out there that spend all their time researching stuff like this. And I do like to say that I am a good video analyst when it comes to breaking things like this down, but I'm certainly not the best. I have made plenty of mistakes before when it comes to the UFO phenomena, but again, I just couldn't help but share this one with you, specifically because it's New York City, the middle of the day, and obviously because the UFO and disclosure topics are all over the place on X and the internet as a whole. Let me know your thoughts down below, my friends. I got a lot more to get out today, so keep an eye on the X, Instagram, and YouTube channel. All right, my friends, take care. Bye-bye. Från New York till England. Yes. Där har de haft såna här sajter, eller vad säger jag, sett saker. Ja. Ja. På massa olika ställen över diverse militärbaser, amerikanska militärbaser, engelska militärbaser vad jag förstår också, flygplatser och lite allt möjligt. Och de kallar det för drones. Ja, vad ska de kalla det? Ja, jag vet inte. Nej, klot som far i kring. Ja, det här är ju jättekonstigt. Ja, det var Manchester här då. Alltså, det ser ut som en badboll. Ja, det gör det. Och sen så for den iväg. När de gick fram till den, då får han upp i luften tydligen. Det är jättekonstigt. Det är som en liten prick där, så att det är inte så mycket att se på. Nej. Men man tittar här då, så ser man den ju ligga där. Ja. Så har lite förstoringsbilder också. Ja. Och han ligger ju inte, det är ju det han inte gör. Han ligger inte. Han är en liten bit ovanför marken, men han var stilla där en liten bit ovanför marken. Säger de. Ja. De har ju försökt att göra bilder här så man ska kunna se dem. Ja. Det är en där, den är lite fått lite hjälp för att bli tydlig. Men ja, det är ljus inunder och det är en skugga inunder. Ja. Märkligt. Mycket märkligt är det. Och så har de gjort en AI-koll på den också. För att se om det möjligtvis kan vara AI, att det blir pixelerat. Att det är bluff. Ja. Men de hittar inte att det är något sånt. Säger de. Ja. Jag vet inte vad som är sant eller inte. Jag vet absolut ingenting. Det är nog ingen som vet vad som är sant eller inte. Men det är inte drones, säger de i alla fall. Det var från Lakenheath i skitsamma. I England då. Där får man omkring i luften och blinkar utav bara den. Det är inte så lite heller. Nej. Men kära. Ja. Det är mycket sånt där är det. Där har vi en som de säger då att det är ett F-15-plan som försöker jaga den där. Det röda. Den försöker jaga det röda. Han försöker jaga det röda, ja. Om jag förstått det här rätt. Och det röda piper iväg. Ja. Han vill inte vara det. Wish! Han var snabb i vändningarna, den där röda blicken. Ja, wii. Konstigt. Synd att det alltid är så dåligt filmat sånt där. Ja, det är det. Det är väl så att de inte är så beredda kanske. Nej, kan vara. Är det namn från ett annat ställe? Också i England, vad jag förstår. Ja, i onsdags. Ja. Det är också så här, det är så långt avstånd och det är en sån liten prick. Men det verkar som pricken ligger ganska stilla i varje fall. Ja, det var väl några som for också. Ja. Ja, jag vet inte. Det här är... Jag är fascinerad. Ja. Sen vad som är vad, det vet man ju inte. Nej, det gör man inte. Absolut inte. Men de tog bort livestreamen från Lakenheath. Ja. Och då blir man så där att... Då var det nog något. Det kan vara så att det var någonting då. Vi har en kille som pratar om... Ja, egentligen så pratar väl om Cliff Highs apparat egentligen. Nej, nu har det varit så mycket anspelningar. Det är inte hans apparat utan hans maskin möjligen. Okej. Nej, men det är mycket snack nu att 2-3 december kommer att hända någonting stort. Eller 3-4 fattar jag för. Men det... Ja, de jag lyssnar på säger 2-3. Ja. Så någonstans i början av december, och det är ju till veckan nu. Vi får se. Det brukar jag aldrig slå in. Nej. Men när grabben var lite rolig att lyssna på. This doesn't freak you out. There's something wrong with you.
In 2009, there was a computer program created. It scoured the internet and took information from all over the world. It compiled that information and it used it to predict the future. You may be thinking what I was thinking, which is do better. But wait, hold on, listen to this. The program predicted that Joe Rogan would interview Donald Trump. And remember, in 2009, that was well before Joe Rogan had a podcast. And Trump, he wasn't even president for the first time yet. Now, that's not even the crazy part. Here's the crazy part. It also predicted that 39 days after that interview, there would be a massive firefight in our skies between, get this, between UFOs, the military, and other UFOs, all fighting each other. Now, before you laugh again, know this. That interview between Rogan and Trump just happened 28 days ago. So in 11 days, we're going to find out if the other part of the prediction that was made 15 years ago comes true. Men egentligen så är det inte något nytt det här med sådana där lysande klot som far omkring. Här har vi en tavla från, jag tror det var, jag kanske inte kommer inte ihåg årtalet, men 1500-1600-tal någonting i varje fall. Där de hade sett massor med sådana saker som får omkring i himlen och de avbildade på en tavla. Då hade de väl inte så många flygplan, va? Nej, det hade de inte. Så det kan vi inte skylla på. Nej. Och sen säger de att det är någonting som lysande klot som kom före slaget om Nürnberg från 1561. Himmelsfenomen bevittnat av tusentals människor. Och vad hade vi här då? Det var efter Kristus, alltså 4:e året efter Kristus, som såg de en massa lysande klot också. Väldigt mycket konstigt. Ska vi kolla på en liten film? Ja, jävlar. Man ser den där lilla grunkan komma flygande där. Ja, ihop med drottningen då. Hon kanske skulle... Ja, och sen är det där hemska som de bara försvann. Ja, planen som folk försvann. Folk med orbur och sen är det bara borta. Ja. Ja, det är märkligt. Och sen har vi någon video från 2014 som visar 3 sådana här close som far omkring ovanför. Det är också England, Edinburgh. Ändrar hastighet och försvinner. Så är frågan, är det ett plan med hörnlampor? Eller? Ja, jag vet inte alls vad det är för någonting. Men alltså det är ju inga nyheter. Nej. Men det verkar som det har blivit väldigt mycket på sista tiden. Det är populärt nu. Och här har vi 2 klot liknande de vi bevittnade under det senaste platinajubileet. Vad är det här? Ja, det är ju här de gör såna här fältritningar. Vad heter det? Ja, i crop circus. Sädesfältscirklar. Det var ett par killar som satt och filmade det här. Vad var det? 1990-talet någon gång. Så satt de på ett berg på natten och filmade de här. Konstigt. Det här är också konstigt. Alltså jag har varit i Vatikanen. Nu var ju det visserligen 1975. Men jag har inte sett det här. Nej. Så det måste vara någon nyare art. Nej, jag säger att det finns ena klotet till vänster från Vatikanen och det andra är från UNHQ. FNs högkvarter. Ja, inte var det vackert. Ja. Men det var unikt. Ja, det var unikt. Det här snackar vi mer. Här snackar vi klot, ja. Jäklar. Ett från Costa Rica och ett från Bosnien. Det är vid bosniska pyramiderna det där. Ja, okej. Ja, det finns mycket i vår herresagor. Absolut. Och den kommer till jul, den serien. Gör den det? Ja, det gör den, just det. Den är bra. Den ser jag fram emot. Ja. Men det enda som SVT är bra på det är att köpa in den. Ja, den är bra, den serien. Det är vår nya veterinär, James Herriot. Den får ni inte missa. Nej. En person som arbetar på en tillverkningsanläggning i Rainsway, Derby, tillverkar PWR för Storbritanniens kärnubåtsflotta. Och så har det kommit lite grann och blinkat där. Ja, 10 oktober i år. Ja. Ja, och sen film tagna. Men... Ja, alltså det var så dålig film. Jag tog en stillbild. Det är små lysande prickar där.
Så alla de där lysande prickarna far omkring? Ja, det gjorde de, men de for väldigt sakta kan jag säga. Ja. Ja. Ja, frågan är ju då om de är här för att de är lite oroliga för att vi ska starta ett kärnvapenkrig nu. Om det har med det att göra. Ja. Det var ju tidigare, men det har ju hänt. De har ju liksom slagit ut sådana här anläggningar och sånt här vid flertal tillfällen på 50-60-talet. Många tror ju att vi inte ens har kärnvapen längre eftersom... Ja. Men det är de tvistade lärde, eller mindre lärda eller så. Ska vi titta på en liten film om en liten udda? Ja, den här är så fin, det är Arboga. Ja, och den här kanalen som det står i kanalnamnet där nere, den är jätterolig. Den har massor med olika udda sightings och udda upplevelser kan man säga. De är ganska korta filmer så kan man titta på om man inte har något annat att göra. Nu åker vi till Arboga. Ja. One September evening in 1965, Emil and Ada Carlson witnessed an extraordinary aerial vehicle passing at low altitude over their home near Oscarsburg on the outskirts of Arboga. In the vessel, which had a boat-like shape, stood 20 to 25 people looking down at the couple. It was September 29th, 1965, at 6:30 p.m. when this happened, the Carlsons recounted. Since it was such an astonishing event, we noted some of the details in our calendar. We were on our way across the yard when our gaze was somehow drawn upward. What struck us was the peculiar shape of the craft, the absence of engine noise, and the fact that it was filled with people looking down at us. It most resembled the hull of a boat, but without any keel, mast, or other equipment. Like an elongated bowl with the ends slightly raised. The size was about that of a bus, and the hull was grayish and quite unattractive. However, the people's clothing was much more colorful. The craft was surrounded by a faint glow, which may have made the whole scene appear so detailed. The craft passed completely silently and at a low altitude, diagonally over the Carlsons from south-southeast to north-northwest for a period of 3 minutes. Nothing obstructed the view of the object. The weather was clear, calm, and nearly cloudless, Emil Carlson recalled. If I try to compare the altitude with the church tower here in Arboga, the airship was about 50 meters higher. The church tower is around 60 meters. It couldn't have been higher or farther away, as we could clearly see so many details. That's why we were so struck by the absence of any engine noise, as it passed so close by. There were no neighbors within earshot that we could call out to, and we couldn't leave to alert others to the phenomenon. We just stood there, watching the strange vessel and wondering what would happen. In the craft, 20 to 25 beings stood close together, looking out. We could only see the upper bodies of these people. Their faces were like those of ordinary folks, but they wore no head coverings. The odd thing was their clothing, which was as colorful as the rainbow. The style of the clothing reminded me of modern rainwear in bright colors. Emil continues. When the craft was directly above us, we could see its full width with all the people inside. It slowly moved toward the north-northwest. As it moved away from our direction, the back end, so to speak, turned toward us. It didn't vanish suddenly, but drifted off at a slow, steady pace. Ja, det är bra. Stoppa in apparaten. Är du klar? Ja, jag spelar in för fullt. Ja. Nu undrar vi lite igen. Är det så att det kommer att hända något stort här i världen runt så där i början på december? Till veckan. Ja. Är det någonting världsomspännande grejsemojs? Ja, som apparaten har sagt. Jag kan ju tipsa om Person of Interest. Det är jättebra en tv-serie. Vi köpte skivorna för att slippa all reklam. Det speglar lite grann hur vi har det. Ja, den såg jag för många år sedan. Det kanske kommer nya avsnitt. Det tror jag inte. Men den kan jag, på tal om The Machine. Ja. Men vi har ju hört från många håll att det ska hända någonting. Vi bara väntar. Det brukar bara skoja. Det brukar bara luras hela tiden. Ja. Man vet inte vad man ska tro om någonting överhuvudtaget. Men nu börjar jag lägga ut ett litet kort här i varje fall. Du fick ett mjukt ja. En parsestad. Oj då, en liten jävel. Solen. Lite typ i dåtid, det ligger bra. Perfekt. Och
3 i bägare. Riddare bägare. S i mynt. Och vagnen. Vad ska vi säga om det där då? Ja, någonting avgörande kommer att hända. Det vi missar att ställa frågan med. Vi skulle ha sagt som vi kommer att märka. Ja, jo. Eller hur? Ja. För det händer nog saker hela tiden. Ja, det gör det ju. Men om det är avgörande så måste vi märka att är det inte avgörande så... Nej, jag vet inte vad jag säger. Jo, det vet jag. Nej. Men som jag ser det så ja, det kommer att hända något avgörande. Och det har att göra med någon form av avslöjande av asen. Kanske till och med handlar om barn. Och vad man gör med barnen när man gör dem till drog. Kan det vara. Här har vi också ett litet ja. Ja, och han kommer med en gåva han. Känslomässigt kommer det att vara lite, vad säger man, lite omoget. Det kommer att vara någonting som är tungt att ta emot antagligen. Och där har vi också ett ja. Som har med materiella grejer att göra. Ja. Det var lite luddigt där, vet du. Sen har vi vagnen. Det handlar ju om att det går fort och det svänger hit och det svänger dit. Ja, men det är stabilt oavsett krökarna. Det är inte stoppbart. Nej, så, det är det inte. Så nej, känner jag. Nej. Det går undan. Men det är någonting. Det är ju ett eldtecken. Ja, det kommer nog bränna till kanske. Ja, så kan det vara. Det är ju inget alien. Det är ju inget spaceat kort på det viset. Nej, någonstans. Så det är nog mer. Ja, det skulle vara han då. Ja, han är inte där uppe, vännen. Han är där nere. Ja, det vet vi inte. Nej, det tror vi att vi vet bara. Då har du rätt. Nej, men det här är ju det enda materialistiska kortet. Resten är ju lite... Ja, känslor och handling. Och det är också handling. Det går undan och det händer saker. Kan det komma någon PDD-lista kanske? Man vet aldrig. Där har vi också ett litet ja. Det är lite materiellt. Det är fortfarande materiellt. Ännu mer materiellt. Ja. Har det med ekonomisystemet att göra kanske? Kan det ha. Och så lite dimridåer på det. Eller många val. Så kan det faktiskt också vara. Men ser du inte en liten drake där? Ja, en liten drake. Och så är det de som inte vill se. Går förbi och låter bli. Det var en väldigt luddig läggning, hörde du. Både ja och nej, men jag tycker att ett ja har vi ju fått. Det här är ett ja. Det här är ett mjukt ja. Det här är ytterligare ett mjukt ja. Stora arkanan 1, 2, 3. Och de talar ju också om att det är någonting. Ja, och det här kommer vi inte att ändra på så mycket. Nej. Sen exakt hur, det kanske inte är riktigt klart än. För jag tror att de hela tiden byter spår. För det händer saker, det går fortare här och trögare där och hit och dit. Men jo, någonting kommer att hända. Många tror att det kan vara nedsläckning av el och vatten i USA och Nordamerika. Andra tror att det kan vara pengar. Ytterligare andra tror att det kan vara ufon. Alltså spekulationerna är ju högt och lågt. De är vilda. Janine som jag tittar väldigt mycket på. Hon får ju hela tiden lyckohjulet. Det svänger och det slänger. Och det är någonting ni inte ens kan föreställa er. Nej. Säger hon. Och det kanske är så det är. Ja, det är klart, har du ju redan. Jajamän, sa du. Det bränner till det veckan. Ja, men se till att ha lite vatten och vin. Och lite bra mat så där hemma. Och ett litet gasolkök är nog inte fel.
Fyll upp bilen så ni har den full om ni har bil. Vad kära. Jo, men jag tror det här blir jättebra. Ja, det är intressant. Det händer saker. Det händer saker. Det får det gärna göra. För jag tycker de sista 5 åren blir det snart. Har varit så sega. Både ja och nej. Det har ju varit ett vidrigt kapitel av livet. Ja. Det har det ju varit, men det har ju hänt otroligt mycket. Och man har lärt sig massor. Ja, det har man och framförallt har man lärt sig att man kan ju för fan ingenting. Ja, det är den främsta lärdomen av alltihopa. Ja. Hörni, var rädda om er. Var det bra. Ta en handduk till jul och vi ses nästa vecka. Ja. Hej då!